Jag berättade i förra filmen att en bil är ju vanligen inte 260. Det finns väl knappt någon fabrikstillverkad bil. De menar personbil. Det kanske finns några udda grej. Men lastbilar och bussar, de brukar ligga på 250 och 260. Det är maxbredd man får ha i Sverige om man inte har särskilt tillstånd. Hej då!